my home. Today I'm standing here with who? Junkies. Junkie. Idag ska vi tävla. Idag är det dags för ytterligare en video med Dorketski versus Jansky. Ni har saknat mig. Ja, men det har vi minsann gjort. Det var ett tag sedan. Och jag har då riggat upp ett spel för er. Här har vi då smäll inte fel ballong. Vi har då massa ballonger med massa lappar inuti. Konceptet är väldigt, väldigt enkelt. Ni ska poppa en ballong, ni ska läsa vad som står på lappen och helt enkelt samla poäng. Ja. Och i slutet av videon, personen som fått mest poäng kommer att vinna. Vem vill börja? Jag kommer vinna. Har vi inte gjort det förut då? Jo. Typ liknande. Ja, typ liknande. Jag känner igen det. Ja, men det har vi. Ja, vem så känner att ni vill börja? Jag börjar. Okay. Jag börjar sist. Sten, sax, påse. Nej, du vet hur man gör. Okej, sten, sax, påse. Nej, jag måste ta med klockan. Ja, skyll på klockan för att förlora. Nej, men jag känner att det vart obalans och så ska vi skjuta till. Obalans. Okej, en, två, tre. Fuck, du börjar då. Okej, du kommer losa oss jävla hårt alltså. Du kommer ångra att du börjar. Jag måste säga redan nu att poppar man två ballonger, då får man ju ta båda. Jag fattar inte. Ja. Eller alltså, jag ska kasta på ballong. Ja. Jag ska göra det, eller ska hon göra det som står på lappen? Det beror på, det står olika saker. Men det står också hur många poäng du får. Om du till exempel vägrar att göra utmaningen, då får inte du behålla lappen. Okay. Så man samlar på sig alla lappar, i slutet av videon den som har mest poäng vinner. Okej, okay, så jag kan lobba ner och bara ta 7? Ja. Men det kan vara du som får den också. Det kan ju bara vara straff. Ja, va? Haha. Och det var bara en. Fast det var ändå bra lobbat. Det ser ut att vakna på fel sida, ta på dig strumpbyxorna på huvudet och ha tills du smäller nästa ballong. Nu Johnny! Vad ska jag göra? Det är på dig! Det är du som har vaknat på fel sida, Torje! Jag ska ta på mig! Exakt! Jag ska ta på mig! Till dig? Nej, jag ska göra själv! Jag hjälper ju dig, jag är inte bra! Jag vill inte ha alltså vet du hur fucking glad jag vart där, eller? Vi är motståndare! Ja, men jag ska ju hjälp! Jag ska ju hjälpa dig! Det är på några strumpbyxor. Ja, men du, jag ska... Men du ska ju inte ha huvudet i själva midjan, du ska ha huvudet... Aj! Du ska ha huvudet i benet, där blir det tajt. Exakt. Fast jag vet det, jag brukar inte ha det på huvudet. Brukar du inte råna banken, Jansky? Ja, men då... Alltså, kolla! Men du har ju snurrat ihop benen. Va? Ja, men det där är bra. Ja, nu förstör hon! Nu är det min tur, Johnny! Poäng, var är min lapp? Ja, det måste du ta och lägga alla dem i en hög, för nu har du klarat det. Ska du ha det till nästa, då kommer du koppla. Hur många poäng fick han då? Vad det står på? 3 poäng! Jag behövde inte göra något, Johnny! Men du fick ju inga poäng nu heller. Jo, men jag måste göra något! Nej, det gjorde du förra gången med. Nu får jag ta här. Varför förlorar jag jämt? Det är där vi vet ju. Dålig alltså. Det var den där klockan på den med obalans. Men om det är så straff då, får jag bort det. Nej, det står om det till dig eller till den andra motståndaren. Mm. Jag kunde få försöka. Det är dags för shot. Häll upp mjölk, tillsätt sedan citron och vänta 2 minuter. Sedan är botten upp, sväljer du får du 4 poäng. Ja, jag vill mjölk! Vad gott! Jag ska hjälpa dig. Nej, det ska du inte göra. Du håller dig borta från min... Du ska ha shot här nu. Ska jag vänta 2 minuter innan jag dricker? Ja, för det här blir juverinflammation alltså. Va? Rör inte min mjölk. Det är sådär man gör ost, Johnny. Mm, tack för det. Det blir juver. Du kan vara juver. Mm, och det kommer bli så stora klumpar i. Det här är gammal mjölk. Drar du inte i det allt, vet du? Då är du fucked. Och ska jag bara klämma lite citron? Allt! Mycket! Ja, det ska vara mycket. Annars blir det inte skuret. Mm. Det där är mycket. Nej, mer. Ja, det där räcker. Mm. Så, och ska ta det och röra runt lite med... Jävlar, det har redan blivit gröd. Det har redan blivit gotti, Johnny. Och det är gott för dig. Lite mer, Johnny! Åh, kolla! Det behövs lite mer. Nej! Kricka, nu får jag extra. Stopp! Jag hjälpte till! Stopp! Halt! Jag hjälpte till! Du fuskar, jag är en kamrat! Hörni, jag är domaren! Nej. Lugna ner er! Nu är det så här. Okej, okay. Alltså vi behöver inte vänta 2 minuter. Det där är skuret deluxe. Nej, alltså. Vi väntar en stund till. Okej, okay, men då får Dara kasta så länge. Yes. Ja, hon kommer ändå missa. 1, 2, 3. F*** you. Wow. Så säger hon inte. Okej, okay, en 3, vilka?
får du lappen då? Ja, det spelar ingen roll vad du får på darttavlan, Doris. Ja, men jag känner mig duktig som faktiskt träffade. Ja, det var pluspoäng. Jag, alltså jag missade typ alla sist vi körde. Jag vet. 3 poäng, åh nej. På med ögonbindel så ska du smaka på något gott. Men gissar du rätt och sväljer får du 3 poäng. Okej, du får bara poäng om du gör det. Alltså. Ja, vad är det då? Gissa rätt. No, det står ju ett något gott. Ja, men det är inget gott. Varför stod det? Åh nej. Jag ska hjälpa dig. Du, jag kan själv. Någonting gott. Kan du ta och ställa dig här, Doris? Ja, men jag... Ska jag svepa min så länge? Ja, ja, okej. Okay. Och du får då 4 poäng för måste den där. Måste du alltid? Du ska alltid... Finns det någonting man kan spöja ifall att det behövs? Nej, men då får du inga poäng. Nej, men nej. Ja, diskbänk finns där inne typ. Jag bara tänker sig ifall att. Ja, ja, men det här, alltså det är ju bara mjölk och citron. Ska vi inte se den svepar? Ja, du får kolla. Jo, det vill jag. Botten upp, Jansky! Svälj, svälj! Chang, chang! Åh, snyggt jobbat! 4 poäng! Hur kunde du göra det där, Johnny? Poäng. Poäng. Alltså, du vet att hade det varit, alltså hade det varit en sån tävling, jag vet att Johnny han gör inte om han inte får poäng. Finns det en chans att han kan vinna, då får han. På med ögonbindel, Doris. Ja. Johnny, du får ta blunda för jag stöpte. Ja, det är ingen jävla kattmat och skit, för då hugger jag av någon av er. Det, så säger man det stod faktiskt någonting gott. Nej, för det stod, åh oh, nej! Åh oh, nej, åh oh, nej! Åh oh, nej! Åh oh, nej! Det är det inte. Eller? Jag hör ju det på dig! Det är kattmat! Jag törs inte jag nu. Vad fan är det här? Men det, ska du ha tunga? Poäng så ska du ta tuggan. Är du klar? Kappa lite till. Nej, jag törs inte. Men skit det, du var av med poängen. Okej. Okay. Ja. Det är så. Det var rätt. Hade du lyckats gissa rätt på keso? Nej, för jag hade ätit keso. Jag älskar keso. Ja, det är faktiskt min keso också. Mm, den där är min. Ja, då sparar du lappen nu, Doris. Ni måste hålla koll på era lappar. Fick du 3 poäng för det där? Ja, kan du ge dig hundan på det? Och jag fick 3 poäng för min jävla äcklig. Du fick 4 poäng för den. Ja, 3 poäng. Hur mycket vinner han med? Hur mycket förlorar jag? Jag vet inte, jag har ingen koll. Alltså, det är därför ni får spara era lappar. För det är de som kommer säga... Och då så man kan få... Du lägger av! Man kan få straff också. Ja! Ja, jag vinner redan ett stor straff! Woo! Fy fan vad nöjd. Tortilla bitch slap. Grattis, du får slå motstånd i ansiktet med tortilla. Och jag får poäng. Ja. Ja, men inte hårt, Johnny. Jo. Okej, okay, men då! Du sätter ribban till nästa vardag så du vet. Bra, Johnny. Det är bra. Det, du får inte göra på min dermal-sida, du får göra på den sidan, för den här är lite fakt. Ja. Vad säger du åt honom då? Ja, på den sidan, Johnny. Exakt. Ja, mm. Ah, du! Det, du viker inte dubbelt, Johnny! Nej! Nej, den ska aldrig. Vara öppen. Den ska vara öppen. Så som okay. Vi gjorde för... Okej, okay, lyssna. Ja. Så, ja men så. Missar han nu, ja, det då är det försök. Mitt poäng. Nej, men det är ett försök. Missar han så slipper du få ont. Exakt. Okej, okay. Jag har fått poängen. Alltså, jag hatar... Jag, inte så... Jesus. Inte så hårt, Johnny. Varför är det så nu? Kom fram här! Ja, kom in i kameran. Nej, men du! Kan jag få blunda innan? Åh, det är så jävla läskigt där. Ah! Åh, gud, det är så läskigt. Ja, Johnny, men... du tar ju i! Men det gör ju inte ont, Doris. Det bara låter ju. Åh, okej. Vad snäll han var! Jag säger ju det, törs inte. Okej, nu är det min tur. Ja, men det där räknas. Så, nu är det inte din kära Doris. Här var jag snäll och då får jag törs inte. Okay. Det där känns ingen. Nej, jag vet. Det var sista gången jag var snäll. Det var så snäll. Jag ska vara snäll nästa gång till dig, Johnny. Nej, jag törs inte plötsligt. Men varför gör du sådär för? Jag vill vara snäll, jag vill inte slå dig. Varför då? Ja, okej. Okay. Du får det om du vill. Okej, okay, kom nu när Doris missar. Ja, det var nära i alla fall. Kolla då, jag ska göra så här och träffa, kolla. Så det var snyggt. Men den där var en dålig för dig. Det är mytoman. Mytomansteken från Stockholm som har oändligt med pengar 2 ronder framåt. Va? Jag hörde inte, du sluddrar. Jag ser från Stockholm, har massa pengar. Han är brett stockholmare. Ja. Och en liten pengar. Jag köper hela dig, fattar du väl? Okej, okay, men hallå. Fattar du inte det? Jag vill inte svara här med dig. Kan ta bra, mina poäng. Mina poäng. Kan ta mina poäng om du tror. Jävla ass.
Du kan köpa fler poäng. Köp hur mycket poäng jag vill alltså. Ska du kasta nu eller? Så jag fattar pilar aldrig jag använt förut i alla fall. Alltså du är så dålig. Alltså herregud. Alltså kolla nu, det är såhär från grön och mitten. Det gör man alltid stopp. Mm. Så bra är Johnny. Jag är bra, så det gjorde du bara för fritt. Hey! Liten träffar jag. 3 poäng, wow! Riktigt snyggt jobbat. Du har gjort det värd av en kapris. Gott för dig, gott för mig. Gott för dig, det är 3 poäng om du äter upp en kapris. Alltså, den jag kan äta upp. Får jag 6 om jag äter upp 2 eller? Nej. Så den där fattig grejen äter inte vi i Stockholm. Jo, det är ju där man gör. I Stockholm. Det är ju visst det man gör. Ja, men inte det jag håller till. Alltså hon ligger så mycket minuspoäng nu. Ja, det var gott. Jag tar en till bara för det var så gott. Sådär, nu är jag klar som stockholmare. Älskar kapris. Din motståndare har riktigt dålig andedräkt, så borsta tänderna på din motståndare med mjukost i 20 sekunder. Jalla. Kan väl göra. Gapa stort. Gapa, man börjar först det här. En bamsetandborste med. Fråga skönhet nu. Så! Alltså vad håller på? Var den gott? Den var gott för mig. Oh, den kunde jag suttit i min rygg. Vad glad jag hade blivit, Johnny. Ja, jag vet. Hur många poäng? Han. Jag fick 1 poäng. 3 poäng. Din motståndare har helt plötsligt blivit 108 år gammal och du behöver hjälpa till genom att kasta nästa rond åt gamlingen. Som du kastar och missar. Nu ska jag missa. Och du, Johnny, du är 108 år gammal nu till nästa rond. Fan, du är död. Okej, men får man missa med flit? Ja, du får kasta dig åt en 108 år, det bestämmer du själv. Okej, men om jag missar här nu... Ja, då blir det din tur igen. Aha, då får inte han någon poäng. Nej. Gamla. Du fick ingen poäng. Ja, du är alltså allt sparka på gammal. Ja, hur dålig stöd igen? Ja. Nej, du! Oh, yes. Motståndaren får vaxa dig och du får välja vart. Yay! Yay! Okej, jag ska välja då. Ja. Men vart? Du får ju välja, du får välja att ta poäng med. Jag ska ha poäng. Ja. Men vart vill du vaxa då? Inte mitt ansikte. Nacken. Mm, vad är det här för strips då? Små strips. Är de små? Ja. Ögonbryn. Du hade kunnat få ta mustaschen på mig. Här, jag är cool. Jobbig. Hattar du det? Inte så dig, tråkig. Tråkig? Det är för fan så att vaxa hela min kropp. Typ. Okej, okay, du ska vaxa Doris mustasch. Jävla bror. Kör. Kör man sakta eller gör man? Nästan fort. Ah. Kolla vad smink. Bara massa smink. Bara smink. Hallå, vilken vit fläck är det? Ja. Nej, inte så farligt. Vad ser jag? Inte ett hårstrå. Hur kan du säga aj? Aj, smink. Åh nej. Åh nej. Jag har en, du hotat mig. Alltså, i det här avsnittet så har faktiskt Johnny varit väldigt, väldigt snäll mot Doris. Men jag kan ju inte säga samma sak om dig tyvärr. Nej, men därför att han är elak. Vi kör vidare. Johnny, det är din tur. Jag är elak. Du ska nog fan få se på elakheter snart. Okej, får se då. Ah! 3 poäng. Åh nej, gå med ögonbilder så du kan få smaka på något gott. Yes. Men gissar du rätt och sväljer får du 3. Det är samma som hon fick. Yes! Jävlar, nu är du körd. På ögonbilder, Daran, jag behöver att du kollar bort för jag ska öppna den hemliga lådan. Fast det, hon får ju något gott. Jag får ju något äckligt jämt. Ja. Nej. Jag vet ju hur det funkar. Nej. Här, vi favoriserar ingenting, Jansky. Nu jävlar, Johnny. Lägg av! Du vet att du ska svälja och du måste gissa rätt. Ja, för att få poäng. Exakt. Men jag ska ju nu, det är ganska... Han behöver inte säga exakt vilken smak, men säger han något liknande kommer han att få poäng. Så att du vet att du är Doris, jag säger det redan innan. Jag är dålig på det här, det vet ni ju. Ja. This is fun. Ja, just det, jag kanske måste visa vad det är för någonting med. Ja, du, han var snäll mot dig, Doris. Jag måste få visa vad det är så tittarna ser vad det är för något. Är han så elak? Nej, vad fan. Där.
Nu vet tittarna vad det är för någonting. Okej! Okay. Är du här? Jag är här! Vart? Här! Aj. Stort, det är inte stort ännu. Svälj. Du sväljer. Ja, det är här. Senta! Stå still! Det var jävla barnmatsgröt någonting. Ja, barnmat får du rätt på. Kolla! Ja. Alltså det ja. Där är ja, men jag sa innan att jag, alltså det är svårt att sätta exakt smak. Köttfärs typ. Ja, det är rätt. Spaghetti bolognese. Barnmat. Fan vad äckligt. Ja men alltså det är ju inte äckligt. Jo, så här är det äckligt. Ja, när man inte vet om vad det är för någonting så är det äckligt. Men barnmat. Barnmat är inte gott. Ja men du fick faktiskt poäng där och Doris, jag vet att du är arg. Du är väldigt blek och skulle behöva lite D-vitamin. Ta en brustablett direkt i munnen. Klarar du det utan att spotta får du 2 poäng. Hur många? Ja, 2 poäng. Ja, 4 poäng blir det ju då. Nej. Nej, nej. För fan, försök inte då. Jag ska hjälpa dig att ta fram den bara. Håll upp din hand och få den här. D-vitamin. Jag får ju bita den. Ja. Till små bitar. Ja. Måste inte ha lite vätska också? Mm. Nej. Ska bara stå sådär? Ja. Tills den smälter ihop. Oh, shit! Shit vad det löddrar! Var det surt? Det var så äckligt. Var äckligt? Du fick poängen! Yay! Det här var vidrigast gjort det, så får vi pressa bubblorna. Ja, det växer ju. Men nu har du fått D-vitamin, ja, Doris. Ja, du får en sån, Johnny. Ja? Nu är det nästa person. Det gjorde du bra. Tack. Du med. Ja, men vad fan? Yes. På mögonbindel. Det är dags för något. På något gott, men gissar du rätt så får du 3 poäng. Gott, gott, gott. Ta ner med finalen nu. Åh, nej! Åh, nej! Nu abborren kommer fram, vet du. Nej, du fiskade igår. Ja. Den är färsk för dig, Johnny. Okej. Okay. Vänta lite. Det här kan spilla. Ska man och vinna? Ja. Vad är det? Här är jag. Gapa stort bara. Ja, lugn nu. Nej, du ska lugna. Du måste gapa stort den här gången. Fan, vad jag hatar dig. Det är ingenting farligt, jag lovar. Ja. Fast du håller mig som en pensionär som ska gå över en hal gata. Okej, okay. Snart försvinner poängen. Nu måste vara stort, Johnny, för att det... Det kommer komma överallt annars. Måste vara stort. Mer stort. Här kommer flygplanet. Gud. Det är där du ska få i allt annars så dör du. Jo, jag fick se att spotta ut. Mina poäng! Jag vann, Johnny! Kolla vad sur han är alltså. Du är så sned. Du ska få ta såna jävla tortilla bitch slap. Du ska få slå din motståndare. 3 poäng. Tre poäng. Gör det då, Johnny. Jag är inte rädd. Nej. Nej. Du, jag tror du sket i det blå skåpet där när du sa att... Nej, jag är inte rädd. Det var ju snäll. Det är så ont. Fan ont det gjorde. Kinner du inte? Nästa gång, du kör. Nu är vi inte snälla längre. Har du varit snäll någon gång? Du! Nu har du... Men fan, har du varit snäll idag? Du har satt din sista potatis. 3 poäng! Tortilla bitch slap challenge! Grattis, du får slå motståndaren i ansiktet med tortilla, Johnny! Nu jävlar anamma! Nu! Ska jag visa vart klockan är slagen? Det ska jag tala om för dig. Nu. Stirrande hon sådär, Johnny. Det är jättejobbigt. Okej, jag måste bara se hur stor den är. Okej, 1, 2. Jag kör! Du snudde ju inte! Och det är fan ondare! Får man göra om? Nej! Snälla! Jag snudde ju fan ondare! Jag får göra om! Nej! Men jag fick poäng! Den där snudde ju fan ondare! Nu är det bara 4 stycken kvar! Yes! Synd! Den är min! Oh boy! Bjud din motståndare på ett glas och boy. Men allt ska blandas direkt i munnen.
Vi har gjort det en gång tidigare, för så var det snabbkaffe. Kommer du ihåg det? Vilket vackert väder. Men det är ingen jävla boj. Nej, lugna dig. Ja, men kan du... Så här! Så, exakt Johnny. Mer, lite mer upp med för hakan. Fan, Dockan. Nej, du är stilla! Du är stilla! Nu kommer det mjölk. Nu kommer mjölken. Nu kommer djur. Nu kommer djurinflammation. Gapa stort. Nej, du! Backa! Blanda! Du måste gurgla. Ah. Var det gott va? Nej. Det är gott nog. Var det gott? Det är gott för dig. Men du, ja? Och farsan, jag kunde bara avbryta. Nej, jag vill inte göra det där. Så nej, men du har nog poängen dragits av från dig. Exakt. Men jag står och hängde om. Nej, men jag sa det nyss. Vad då menar du? Nej, jag bara, jag kom på den regeln nyss. Jag kunde bara säga, nej jag vill inte. Då förlorar inte jag någonting, det är bara du som förlorar poäng. Ja, men då sa jag att du har poängen dragits av från honom. Exakt. Vi har tre stycken ballonger kvar. Nu vart det två ballonger kvar. En poäng. Jattis, nästa rond får du välja vilken ballong du vill. Poppa. Okej, han kan alltså bara gå framåt, tänk. Ja, men det var en poäng. Nu är det din tur, Doris. Men vad, han kan ju inte få en poäng för att inte göra någonting. Jag ska ju välja ballong och poppa. Det var ju pris eller straff, det var ett pris. Alltså. Det här är skitsnack alltså. Det här har du planerat dåligt. Ja, men hur kan jag planera vem som kastar på vilken vilken ballong då? Den här är ju en spräng av dem. Jag tar den här. Två poäng. Ni motsvarar en riktigt dålig hårdag. Skapa en godisprug åt motsvarande ska bäras under resten av videon. Vad är det där för jävla frisyr du gör? Ja, det här blir minuspoäng Christian, så du vet att det här är ingen frisyr. Jo, det är väldigt högst frisyr. Vad sa han? En häxfrisyr. Häxfrisyr. Wow, vad fin du blev, Doris! Kolla på kameran. Det vart bra. Det vart bra. Snyggt jobbat, Jansky. Tack. Okej, nu är det din tur då, Ralle. Vi har bara en ballong kvar. Sen ska vi ta och räkna ihop och se vem som fått mest poäng då. Nu kommer missen där. Där är det. Din motståndare fick precis samma IQ som Fiskmås två ronder framöver. Men då har ni haft hela spelet så är det lugnt. Yes. Så då, du har... Ja, alltså ronderna är slut. Så nu ska vi ta och räkna. Vem har fått mest poäng? Vänta, stopp. Här måste vi nästan ta in Melissa. Alltså jag litar varken på Doris eller Johnny. Du får ta och räkna ihop deras poäng och kolla vem som fått rätt. Vi har ett resultat. Melissa här, oberoende domare, har då räknat ihop bådas poäng. Och vi kör en vidare om 3, 2, 1, kör! Ja! Ett poäng vann hon. Aldrig! Det finns inte sportsligt! Nej, jag ska räkna! Jag vann! Nej! Alltså, du var 100% på att han hade vunnit! Ja, jag var! Det finns inte chans! Det finns det, visst det! Jag har 20 poäng! Nej, det går inte. Hur många poäng hade du? 19! Jag har 20! Jag har 3! Det kan inte bli 20 på 3! Jag har 20! Kolla själv, får du se!